Tre är ses. Vilken arabisk fras betyder tre störst? Störst. Inshallah akbar eller salam akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hov, klapp, halt sig kvar till morgondagens veckofinal. Kampen står mellan Kristina Ryding från Örebro, gymnasielärare som gjorde sin författardebut med romanen Hampe och kärleken och nu skriver på uppföljaren Hampe och äldre damer. Målgruppen är bildade. Bredvid henne Peter Georgsson från Täby på gården i Ångermanlingå. Det ligger i släkten, en god äldre dam är det bästa han vet. Jennifer Ljunggren från Halmstad, IT-konsulten som gillar äldre damer, tränar kock, lite löl, skidor och sin son. Victoria Eklund Viklund från Boten, mode- och designstudent som känner lite extra för äldre damer. Något hon inte bär när hon styrketränar eller spelar bas. Och så Henrik Månsson från Jönköping. Han som ägnar fritiden åt studier och hellre läser skönlitteratur än sitter framför datorn. Gillar när det går fort på äldre damer i skogen. Sandwich från Mölndal. Blåspelande kommunikatör. Som bänkar sig i tv-soffan när det bjuds på glock. Marianne König från Bromölla. Fritidspolitiker i Bromölla för Bromölla-partiet. Målar med akryl och vattenfärg och färg och färg och färg och är med för att bräcka sin son. Och för att bräcka äldre damer. Och för att bräcka sin son. Och en till vänsterpartist har vi David Höglund Sexhall från Uddevalla. Taxichaufför med stort intresse för chilensk äldre dam och engagerad i brott. Och tävlingsledare ikväll, som vanligt, Rickard Olsson! Hej, hej! Hej, hej! Välkomna till Vem vet mest? Det här är ju programmet där ingen kan något, men alla kan allt. Kristina, läget? Under kontroll. Hej! Hej! Under kontroll! Men det är skönt, du sitter ner här på pult. Du brukar pulta så hårt. Så vi får se hur det går idag. Jag har hört det, ja. Vilket årstiden i Nederländerna då bland annat holländska ostindiska kompaniet grundades? 16. Peter, till vilket nordiskt land hör ön Falaf? Mark. Ja. Oj, vilket förnamn delas av de välkända sångerskorna Näs och Bok? Anna. Mm-hmm. Anna. Mm-hmm. Anna. Mm-hmm. Hej. Anna. Vilken exotisk papegoja har gett namn åt en grupp tulpaner med fransiga vridna tulpaner? Fågel. Papegoj, tulpaner, papegoja. Henrik. Ja. Tereshkova. Jonas. Alzheimers drabbad. Jonas. More. Mam. I vilken stor sjö ryms Dalslands, Värmlands och Västergötlands gränser? Och Värmlands. Ja, nej. Mm. Och David. Kolla. Vad heter filmen från 2015? 50 Shades of Grey. Jajamensan, har du sett den? Jajamän. Läst böckerna också? Jajamän. Jaha. Bra vecka. Händer något? Jajamän. Det var en bra vecka, jag förstår. Kristina? Kolla. Vilt liv. Så är det. Peter? Vilken Meryl spelade kokoskottaren Julia Child i filmen Julie och Julia? Streep. Nu då, Victoria. Vilken är Storbritanniens fjärde riksdel utöver England? England och Nordengland. Papegoja. Ja! Nu är du inne här. Henrik, vilken macka. Jonas. Nej. Och David. Amen. Vilket djur var det som sket på Idas visa lilla katt? Annars brukar jag säga om katter att när katter skiter så sprakar det mycket men blir små högar.
Tereshkova. Tereshkova. Jag har också rätt. I vilket land är Amsma huvudstad? Syrien. Vad fasligt var det. Jennifer. Mm. Från vilket land kommer nationella mästare? Italien. Nej. Victoria. Sean. Norsk. Ja. Henrik. Kom an. 1923. Södergran. Jonas. Vilken är Sveriges största? Gå. Marianne. Vilken stad är provinshuvudstad i kanadensiska Ontario? Jag vet inte. Norro. David. Vilket grundämne heter kak på engelska? Jaj. Nej, det är ko. Alla åtta är med. I vilka två världsdelar ligger Kaspiska havet? Och så, Afrika. Asia. Europa. Hade varit rätt. Låter rimligt. Det är rimligt. Kristina. Från vilket land kom Kristina 2015? Sverige. Norron. Peter, det plingar ju så bra. Pass. Jättelätt. Henrik. Vilken av de svenska storstäderna hade flest Tereshkova? Jättelätt. Henrik får fortsätta. Okej, Peter. Vilket århundrade uppfann boktryckarkonst Johan Gutenberg? Fem. Backa bandet. 1400-talet är det. Jennifer, nej. Igen. Lyssna. Jennifer, vad heter sångerskan? Hon har ju sånt vibrato, Carola, va? Att man får ta en åksjuketablett för att klara av de där vibratorna nästan. I vilket land ligger Ulsluk 2002? Sydkorea. Jättelätt! Ah. Vilket ord kan både syfta på en typ av rys och på en person som inte har ett förhållande? Singel. Ja! David! Hur gör vi nu då? Kamrat Mjuk. Marianne. Ja. Vad heter Sveriges högsta å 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 Vilket kemiskt tecken har Ninna? N-I. Sex. Koko. Tesked. Jennifer. Jonas. Ja. Vilken religion förknippas med miranimeter? Islam. Nu då? Det är jag. Nej. Henrik, vad många lampor du har. Titta här. Vad heter landet? Etiopien. Är Sudan. Men det gränsar ju till Etiopien där. Där. Bonden satte fällor i taket. Och Kristina får fortsätta. Sju. Marianne. Ja. Vilket var året på 90-talet då Frank Sinatra förlorade huvudet? 70-talet. 98. Hon fick huvudet avsågat. I vilket land hittar du staden Samarra och den guldbelagda Al-Askari-moskén? Irak. Irak. Marianne! I vilken historisk fransk provins som en gång styrts av vikingar ligger städerna Rouen och Rouen? Nej, kom inte ihåg det. Gidnambrunn. Där man odlar äpplen och gör calvados bland annat. David. Fyra. Victoria.
I vilket land bildades hårdrocksbandet Bon Jovi i början av 1980-talet? Papegoja. Råder inget tvivel om det? Vi tar nummer ett. Kristina? Hej!